gäller som alldeles nyss då, att jag får välja vem man ska rösta på. Och även om jag inte tjänstgjorde på Blocket, så i varje fall så lyssnar jag på betydande delar. Och den samlade bedömningen blir ju att Andreas Ström var den som uttryckte sig mest tilltalande mina öron. Så att jag yrkar på bifall till Moderaternas förslag till beslut i den här frågan. Sen bara blixtsnabbt en liten sammanfattning av den här debatten då under block 1 om socialtjänsten. Så pratades om alla möjliga saker. Det var hedersvåld, det var sammanhållen stad. Men lustigt nog så lyckades ni aldrig knyta ihop säcken. Gör tankeexperimentet 30-40 år tillbaka och så 30-40 år framåt. Segregationen, hederstänkande, hedersförtrycket, att ungdomar inte får gifta sig med vem de vill. Hur mycket har det påverkat segregationen? Varför kommer till exempel unga kvinnor, unga flickor, varför kommer de inte ut från sina utanförskapsområden? Ja, men de får inte. Det beror inte på att det är ett elakt svenskt omvärldssamhälle som diskriminerar dem. Utan de får inte, för de får inte gifta sig och röra sig fritt. De får inte göra någon social resa. Detta är en väldigt, väldigt viktig orsak till segregationen som vi ser. Och så länge ni inte erkänner det och vill göra någonting åt det, så kommer ni, mina damer och herrar, fullständigt misslyckas med att stoppa segregationsutvecklingen i Stockholm. Och då går ordet till Rickard Wall. Varsågod. Ordförande, ledamöter, jag ber om ursäkt för att jag måste gå upp här, men det var ju så att när vi skulle då trycka in oss till den här gymnasieskolan så lyckades jag då inte bli först. Så att jag fick inte komma upp, för jag måste ju yrka. Och då gör jag det. Mycket av debatten handlade ju om att ös på pengar. Det var ju Olle Burells mantra närmast under hans anförande. Och Kristdemokraternas Erik Slottner menar på att det handlar inte om att räcka ut pengar, det handlar om att fixa till ordning och reda i skolan. Och det där är ju musik i mina öron, så därför så yrkar vi socialkonservativa på bifall till Kristdemokraternas förslag till beslut. Och så vill jag bara kort tillägga, för ett år sedan så presenterade jag politiken i klassrummet. Nu ska jag bara presentera gärna vad det kan handla om utanför klassrummet. För det kräver faktiskt att man har en bra miljö även utanför klassrummet. På raster och så vidare i korridoren, så att man kan komma in i klassrummet i harmonisk stämning. Kort måste jag då bara berätta vad min mellangosse råkade ut för när jag gick i sjunde klass. Det är ju ett antal år sedan, men situationen är likadan nu. Okej, han hade börjat en ny skola, sjunde klass, var ute med sin någon kompis. Det var ett större gäng nionde klassare som började kasta sten mot då, en större grupp, mot min son och hans kompis. Då. Och inte så att det riskerade att träffa huvudet och så, men ändå för att det var obehagligt. Då kommer en lärare. Och vad gör den lärarinnan? Jo, hon säger till min gosse då, ja men varför springer inte iväg pojkar? Den bekväma lösningen, va? Lärarinnan såg ett problem. Eleverna kastade sten på varandra. Hon såg en stor grupp niondeklassare och en liten grupp sjundeklassare. Så då för att lösa problemet enkelt så gick hon på då liksom min grabb. Istället för att liksom stå upp för vad som är rätt och riktigt. Angriparna ska man liksom slå mot. Och min son har fått lära sig då från barnsben att nej, man ska stå på sig och hålla på sin rätt. Och så han tjabbade emot, och det ledde till att lärarinnan sen ringde då hem till mig då på kvällen och så vidare. Och jag sa till lärarinnan, nej, men jag har lärt honom att han ska inte behöva vika ner sig. Och det här är viktiga saker, inte bara för inlärande miljö, utan vilka signaler skickar ni ut till våra barn? Vad skickar ni ut? Jo, ni skickar ut att det är inte vad som är rätt som är det viktiga, utan det är för den som gapar högst. Det är det som är det viktiga. Och
Ni kommer misslyckas med skolan också, fullständigt, om ni inte lägger om stil. Och då är det Rickard Wall som har begärt ordet. Varsågod. Tack. Ordförande, ledamöter, ja, jag tjänstgjorde inte heller under det här blocket, så därför så jag måste gå upp här och yrka på någonting. Och nu har jag fått se, nu har jag yrkat på Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna, så nu är då Centern och Liberalerna kvar att välja mellan. Och nu är det här då stadsbyggnad och det är kulturdelen inom stadsroten 2. Men det är ju ändå stadsbyggnad och kulturroten, och då är frågan, när det nu är roten 2, så kan man yrka på ett parti som är för Nobelcenter? Svar nej. Alltså yrkar på bifall till Liberalernas förslag till beslut. Och sen så, jag bara råkade sitta där i matsalen och ändå lyssnade på kulturdebatten, och då hörde jag verkligen fragmentariskt, så hörde jag då Feministiskt initiativs representant som då påpekar att kulturen är under attack och det är hot och det är iskalla vindar och grejer, och jag kan inte instämma mer. Varje vecka läser vi och hör om att man censurerar böcker. Barnböcker måste skrivas om för att personerna har inte rätt hudfärg och sådana saker. Och så vidare, och så det här känner ni, jag behöver inte berätta för er. Däremot ska jag berätta för er att min farfar, han berättade för mig att en gång fanns det en tid under hans levnad där det fanns där det då kändes relevant att lyssna till då Heinrich Heines ord. Han hade då sagt så här, att där man bränner böcker, där bränner man så småningom till slut även människor. Och då kan man fråga sig, ett samhälle som censurerar böcker, stoppar ner dem i källaren och i kassavalven, vad kommer det samhället till slut göra med människor? Tänk på det nu.